Bore baby, munamale Irena, ja munhuman Davisa Miguela, dahil mu etnigela, munen Rosas, muto mun open samigela, gwekti jagi aigi, suli gwekti jagi aigi, uslus. Ja dale nu ate, so gomun botten norgi, mun smetin, ah, Sami gela lena chappa gela musli ti num hela wapa sami gela muto munin machten daru gela alkus mun sert noch pa daru gela ja de sami gela ja de mun noch daru gela ja mesta aso nyolga mannit mun gaunen gursa uslus sami vesus ja dale oft spargo sami jesu ja sami alla skola går det genom kaska jag dalle dakar intensiva gursa dalle kolme mano gursa jag da hele lohti hukmat daru gela den gursa sluša sami gela jag dalle no soma dalle dodas dalle vattis jag soma muhtu dalle hirma bore vasatus ja dan videos mun har için hukmat ve her zaman bir mun har için çile git dike de mi patale sami gela gosta hukma sami gela makar gela dale ya manne olmuş kalga şi ohpat sami gela manne dale de havaş ohpat algo almu gela dahi minoritet gela dahi fertelek sami gela muhto fere makar gela liftimelde ya aso sami gela le det finno ugrisk jaukus ja da hopma davi alltså davi norkas davi somas davi rosas ja go min dat sami gela da na dabolacha mi wai vil dit davi sami gela mutta da kaunet ofci Erlagan, alltså Jerskolagan, sami gela, ja, Lulli sami gela, Oda Merkadikte, Julef sami gela, Anaras gela, ja, Davidesembo. Ja, alltså där ett, där håller mot namnade Sapmelachet, get hop med sami gela, ja, där det sulli Gwektelugi Vihta, du har Olmut get hop med Davi sami gela, Gwektelugi Vihta, ja, ja, mun, ja, dalle alltså dalle det hela novatiska eller det hela europeiska gela så man vill den manga om att jakta att dalle se man går där och gela det här rosa gela det här soma gela jo dalle alltså i det nu går kinere soma gela smukt och det hela väl och skippen dit soma gela just från humma samma gela alltså duscha samma gela munnen humma soma gela munnen inte mer mesta maj vilket da alltså där man måste ha den där chatta att sami gela le unika så där hur är det nomars gela ja alltså manne om att gagset åpat där gela gå om att chatta så att man att se gå det hopp med där och gela där hero så gela där som gela där engelsk gela gocke alltså man måste gagset just man matkustan Доку дави норги, мама му галеше нох пат сами гела. Да не го, до ночит ера Васахус. Ја, до ночит, асо, ајпас ера готу, го дун гехчелат гелахит, да нукала гела. Асо, до ни ферте хупмат сами гела, да го, асо, хирма борре, да го, асо, флитне, мухто... Just, asså, det är bara, man kan säga att det är bara kärlek, respekt. Jag ber stå mig. Jag sami gela le unni gela. Jag dalle det halas att mi, asså, att mi kärlek, att det är gavna, det är ela, att nu må mi lautas, att mi let ein das. Ja, att, asså, omot, väldigt åkpat sami gela. Jag är dusch sapmelach. Alltså hon har ju den valet gela roftlåta. Den går, oh ja, den går odal där hela lopp ihop med sami gela. Där hela sami gela skolas, Norgas, ja, Rosas, ja. Så måste det vara där i vattens situation. Mot att, ja, där är det mot oss. Mot att, ja, är det allmått gett lätt ågorikala.
Alltså, det många kan inte det mig galgs stoppet den gällan. Ja. Det mot vad svårt att läsa har du lärt dig att det är gavna nu många material att ju som alltså engelskille för att det där gillar det här rosa gillar just har det på samma gäll. Jag där sudo. Ja, men jag sa att mig galgs med bara tempo dina. Mot ja, det är Det är bort. Jag har sagt att det är just det med att folk på samma gilla det här gamla hit. Det här en på Sápmi matchet, ja. Sápmi kulturen blir det. Jag bor i sporten, Sápmi. Hela deroan.